Djurgården och Hammarby håller på att åka ur allsvenskan. Örgryte också för den delen. Vi kan bli av med alla de tre lagen till nästa säsong. Och på ett sätt så är det ett sundhetstecken. Det innebär att man inte kan leva på gamla meriter eller det faktum att man på något sätt är en storklubb rent historiskt med titlar eller med det faktum att man har mycket publik på matcherna. Lagen som kommer ersätta blir Mjällby som redan är klara för att gå upp, eventuellt Åtvidaberg och så då ett möjligen tredje lag. GIF Sundsvall skulle det kunna vara, som i och för sig är hyfsat stort lag men ändå långt ifrån digniteterna i Djurgården och Hammarby. Så på ett sätt är det här ett sundhetstecken, men på ett annat sätt så kommer det att kanske döda det allsvenska intresset till nästa säsong. För med lag som drar så lite publik som Häcken, Gävle, BP, Mjällby som går upp och så kanske Åtvidaberg på det, så kommer det bli väldigt många matcher som inte är särskilt spännande ur publiksynpunkt, och det är ganska viktigt. Även om de kan ha stor betydelse för tabellen, det kan vara bra lag, det spelar ingen större roll egentligen. Häcken är och förblir ganska så ointressanta, även om Peter Gerhardsson har gjort ett väldigt fint jobb med Häcken och de har spelat bra fotboll och kommer att helt välförtjänt ta en ganska så bra placering i årets allsvenska, så förblir de ointressanta just på grund av att de är Häcken. Och ett sånt lag i allsvenskan, det gör ingenting, inte två heller, men när det blir 4, 5, 6 stycken sådana lag och de ersätter Djurgården och Hammarby, då har allsvenskan ett jätteproblem. För att när publiken försvinner så försvinner intresset, det blir mindre i tidningar och så vidare och så vidare. Och är det någonting allsvenskan inte behöver så är det en negativ spiral vad det gäller intresse. För det är egentligen allt den ligan har. Kvaliteten finns inte där, men spänningen har funnits där i och med att det har varit så många lag som faktiskt haft möjligheten att ta SM-guld. Djurgården och Hammarby, de kanske åker ur och de gör det välförtjänt för de har spelat väldigt dålig fotboll. Samma sak gäller med Örgryte. Men om allsvenskan ska vara levande och intressant så måste de tyvärr vara med.